Hej och välkommen tillbaka. Det är Nico Grim igen. Jag ska gå igenom protoalgebra. Det här är, ja, vad heter det? Prolog heter den ju. Kravet för att kunna lösa problemlösning. Så med ekvationer. Protoalgebra, när man gör en problemlösning så det finns ju bara fyra räknesättet som vi har lärt oss hittills, förutom med potenser, men det är också multiplikation. Men så vi har ju addition. Okay. Vilka ord som är förknippas med addition? Så det finns ju ord som addera. Vi har ord som heter summa. Okay. Så om vi hör dessa ord, addera och summa, då pratar vi om addition. Vi hör också ordet tillsammans. Sammanlagt. Vad mer? Vilka ord? Ja. Ökar. Med. Och sen har vi sådana här obvious. Till exempel högre än, större än, längre än. Och sen, vad mer? Större, högre än, äldre än. Om vi pratar om vad heter den? Ålder. Högre än, större än, längre än. Äldre än. Någonting att göra med sådana här i alla fall. Jämförelse. Okej, okay, så är det addition. Så tänk på dessa när du läser en problemlösning. Subtraktion då. Okej, okay, då vi har subtrahera. Vi har difference och vi har skillnad. Så dessa har någonting att göra med subtraktion. Det är samma, det är nästan som är motsatsen till addition. Och vi har också kvar, hur mycket är kvar? Om till exempel jag ska betala någonting och ger jag 5000 lappar, eller 5000, 1000 lapp, hur mycket får jag tillbaka? Sådär, så. Och sen den minskar med dessa ord. Och så alla motsatsen på dessa. Jag ska bara nämna högre än, motsatsen är lägre än, större än, mindre än, motsatsen på den, längre än, kortare än, äldre än, yngre än. Okej? Och då har vi också den här multiplikation. Så har vi multiplicera. Multiplicera. Och sen vi har produkt. Och sen vi har dubbelt. Trippel använder man, men vi oftast använder ordet gånger. Alltså 3 gånger så mycket, 5 gånger så mycket, 2 gånger så mycket. Så pratar vi om multiplikation. Och sen den sista nu då, division. Då har vi dividera. Och sen har vi kvoten då, kvot. Och sen visar delat på eller med. Så till exempel jag säger att Karin är X år gammal och mannen är 5 år äldre än henne. Så det är ju äldre än henne. Då pratar vi om
hade hon. Men om jag är så 5 år yngre än henne, så det är subtraktion. Så allting den här, du ska titta på i din bok, sidan 155 till 157. Och du ska lära dig dessa ord som jag har nämnt dig. Och försök att göra 30-37 till 30-52, 31. Va? Ja, 31-37 och 31-52. Jag blev förvirrad. Jag tror det är fortfarande 30. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.